Dagens gäst har varit CIO för hela scb koncernen i tio år och leder nu bankens innovationsenhet SEBX. Han har en bakgrund som fysiker och sitter också i styrelsen för VASP, Sveriges största forskningsprogram i modern tid. VASP syftar till att positionera Sverige som en ledande nation inom AI, autonoma system och mjukvara. Det ska bli en stor ära att få diskutera bland annat AI inom bankvärlden med Nikola Mock. Kära lyssnare, varmt välkomna till en AI till kaffet. Jag heter Markus Viland, och med mig idag har jag Nicola Mock. Välkommen! Tack, hej! Jättespännande att ha dig här. Du är vår första gäst som kommer från bank och finanssektorn. Men du började som fysiker, eller hur? Ja, men det var länge sedan så att det <gör> kanske är preskriberat. Men jag har alltid haft en kärlek till forskning. Så att det Känner du att du har haft nytta av det du lärde som fysiker inom ja. bankvärlden? Med, med 18-åringar hemma så har man oftast den fråga, Är det verkligen värt att studera? Jo, men alltså det, det är kanske inte sakämnet, men att lära sig att lära sig var precis. väldigt ja. nyttigt. Och det är nog det jag också känner att jag har tagit med mig starkast ifrån universitetet. Just mm. den här eh, att kunna lösa generella problem, men också förmågan att snabbt kunna sätta sig in i. Men precis. Du var med och grundade SEBX eh, 2017, eller ja. hur? Ja, alltså, så vi så banken grundade SEBX så mm. jag kan inte ta med äran personligen Nej. så det, det låter som en, en startup-grundare men ja, vi var, vi var några stycken bland annat du, Johan Tojeby, vår vd och, och jag som, som fick idén att, att vi behövde göra någonting helt vid sidan av för att kanske bättre ta emot och kunna driva innovationer i, i banken. Hur hade innovation drivits i banken innan? Alltså det, det, var, alltså det som hände, så det här vi pratar 2017, då, då kom en massa med fintechs, det blir en ganska stort fokus på nya sätt att träffa kunder med mobilbank och, och uh, innovation inom banking har, har varit eh, alltid funnits men det är traditionen och det är en tradition som fortfarande är väldigt, väldigt gällande och som, är, som inte exkluderar den andra. Det är att man utvecklar nya produkter väldigt direkt kunden och den nuvarande affären. Så alltså nu är jag typ lån och så vidare och det, det har inte förändrats varken med SBX men det som hände det var att det var ett antal icke banker antingen tech eller fintech eh, som började påverka eh, ja, marknaden och kunder och, och, och kundbeteende. Och, och det gjorde att eh, det sättet att innovera, om man får eh, säga, i, i banken blev inte tillräckligt för den typen av, som vi kallar disruptiv eh, innovation. Så att, att Saker och ting som kommer lite grann från sidan och som, som bryter liksom det vanliga mönstret. Så det var den, den typen av innovation vi ville fånga med, med en ny metod helt enkelt. Så Inte stegvisa förbättringar utan de teknologier som kommer ja. in och gör en förändring av. Ja, Och möjlighet att kunna prova någonting som egentligen ibland är lite från scratch eller kommer med väldigt radikala liksom ändrade förutsättningar. Eh, vilket är svårt i en, i en väldigt reglerad och, och och, och konservativa. när jag säger konservativ så ofta i den debatt om innovation så säger att det är dåligt att vara konservativ. Jag tror att folk borde gilla konservativa banker. För mm. att är man alldeles för innovativ, jag brukar skoja om att om man är innovativ revisor så är det kanske inte Nej, så. Nej, det låter inte så bra. <laughs> man, vill, man vill inte ha det. Så det, det finns en, en poäng att man ska vara väldigt riskmedveten i, i, i banken eftersom det är en, en väldigt stor del av core business. Men, men att kunna hantera liksom väldigt disruptive innovation eh, som, som kommer från sidan och som har andra cykler och andra spelare mm. var ju nödvändigt då och är fortfarande det. Och det här driver ni då de här långsiktigare, mm. mer radikala sakerna inom SCBX idag? Precis. Vilka teknologier är det som ni tittar på just nu? Så Just nu så har vi alltså vi har tagit, alltså det, det, det är en annan värld än 2017 så vi, vi vet inte riktigt vad saker och ting verkar åt och det tror jag att man, det, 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 det kan man säga om hela världen. Mm, det är liksom globalisering versus fragmentering. Det är eh, defense eller offense. Det, är, så, eh, det gör att vi har valt en, en mer portfölj. Istället för att säga att nu har vi en idé, vi testar den. Eh, så har vi lite mer, okay, vi, vi testar två eller tre idéer beroende på vad är det som kommer att vara riktigt. Eh, i, I den ramen så har vi eh, AI som um, faktiskt, uh, ChatGPT lanserades två dagar efter jag fick mitt nya jobb. Mm. Så det var ju en ganska uh, tydlig uh, tecken från uh, universum att okay, det, där var ju, <laughs> det är dags. Ja. Det är dags. Uh, och jag har, men vi kommer kanske att prata om det mer, men jag, vi, har, vi har både banken och jag har jobbat med AI mycket tidigare än, än 22. Så att det var ju ett tydligt tecken, så AI. Uh, man kan inte prata fi finance uh, och finanssektorn utan att prata blockchain. Uh, det är också en, någonting och det kan vi prata om. Det är en väldigt tvetydig bild där om, om, om vad är det är som händer där. Uh, vi tittar på cyber security och digital identity. Så hela, alltså, både försvar och motattacker men också hur kan vi ha ett säkrare samhälle mm. uh, som aktualiserades häromveckan här om med de här förråd. Uh, Alltså de här bedrägerierna. Och, och sen så har vi kvantum computing som är lite längre skott men ja, som äh, väldigt tidigt, ja. kan, kan vara väldigt disruptiv om, om det blir av. Liksom. så att det, det är de som vi har valt som fokusområde och sen så tittar vi på, på, på lite andra saker. Som är, men de stora äh, buckets är det här. Sen har vi även liksom, äh, äh, mer skulle jag säga affärsmässiga innovationer och nya business models och nya produkter mm. som, vi, som vi tittar på. Men det låter ju som att ni ändå tittar nu utifrån ja, dels olika framtidsscenarier men också utifrån mm. ett antal olika viktiga tekniker. Men när du beskrev början så lät det som att det var ganska mycket Okej, nya kanaler för kunderna, ja. kanske mer kundcentrerad ja. innovation? Eller? Ja, alltså precis. 2017 så var det en ganska, det var, och det är kanske är för att <laughs> det, jag var lite mer, jag var, jag var mer i, i, i att hjälpa Kristoffer Malmer som var, som var första mm. chefen att vara där. Han kanske, han, kanske tyckte var li, han kanske tyckte det var lika förvirrat och osäkert som jag, som jag tycker nu, men i alla fall från min sida så var det, det var... Det var cloud computing, det var ja. mobile banking, det var fintech. Det var, det var en ganska tydlig bild att det som var under disruption var framförallt alltså mot slutkunden och mm. oftast mot privatkunden. Skulle man ha en, en bank eller flera banker eller om vi ska titta på bolån så ska vi använda den appen och vi ska använda den andra appen. Så det är, och den, den marknaden har förändrats. Den har förändrats mindre än vad många trodde, inklusive alltså, rådgivare på den tiden utan att nämna några namn, så att ja, men 60 procent av marknaden kommer att flytta till fintech, Så precis. blev det, det inte. Det kommer inte finnas några banker mer eller mindre. Nej, men, alltså, ja, precis. precis. Och att allt skulle vara det materialiserat och man skulle kunna gå vad som helst och med open banking så skulle mm, man. Det, det har inte riktigt blivit så fullt ut. Det har varit stora förändringar som man kanske inte ser som privatperson. Men, men det finns vissa saker som är mycket mer standardiserade och som är mycket lättare. och och som, skulle jag säga, som vanligt så överskattar vi hastigheten äh, av innovationer äh, i början och underskattar, underskattar ja, långsiktigt. Äh, ja. lång, lång det, det, det är lite grann den kurvan, så det finns en rörelse. Men, men den stora tror jag, äh, det som hände och det hände inte bara inom fintech, det var att det var ju väldigt mycket äh, pengar som pumpades ut på startups äh, utan att de nödvändigtvis behövde tjäna pengar. Så det mm. var extrema värderingar. och, och och, och lite saker, vilket gjorde att det fanns en, en tillväxt som var måttet för att kunna investera mer. Eh, som var kanske lite dopad utav, av utav kapitaltillgången eh, och eh, som då skapade en väldigt stor aktivitet runt framförallt den här business och consumermarknaden mm. inom finans. Och, och det skulle man som privatperson kanske ha gissat men det är alltid lätt att gissa i efterhand. Exactly. Det finns inte så mycket utrymme för den vanliga Svensson eller Mock att, <laughs> att betala mer för, för finansiella tjänster. Exactly. I, så att man, om man har tre appar så kanske man inte vill betala för någonting och då är det var kommer inkomsten ifrån. Så marknaden förflyttar sig ganska snabbt till att de här fintech eh, blev väldigt bra lösningar. Vi investerade bland annat i tink som. Mm. Några fantastisk... ja, stycken av dem har ju verkligen levt kvar. Ja. Men det har ju inte på ja. något sätt liksom minskat eh, Nej, de, men... de gamla bankernas. Tink har ju nu eh, banker som kund mm. eh, och det är många som har gått över från alltså Trustly. Och mm. Ett yes. antal av, både av de, de um, företag som vi har investerat i men även andra. Det, det, den stora majoriteten har gått över från att vara, alltså få betalt av slutkunden till att bli en del av en infrastruktur och då ha institutionella spelare som kund. Så det, och det har gjort att marknaden har blivit väldigt annorlunda eftersom då handlar det inte om att en fintech kommer konkurrera ut alla banker. Mm. Det finns självklart undantag som Klarna som i och för sig fanns mycket tidigare än, än den här. Men, mm. men, men det finns betydligt färre av den här populationen som konkurrerar direkt med bankerna. Yeah. utan som är kanske mer, De konkurrerar i den formen att de erbjuder bättre, lösningen, be, bättre lösningar än vad vi kunde erbjuda. Uh, och Det tror jag var bra för, för kunden. Det vill säga att de, de har skapat bättre lösningar för kunden. Mm. Uh, men det har inte varit liksom den, den revolution där alla lämnar sin bank och man har en, en, ett ekosystem som man ser. Jag tänkte på, vi ska prata lite grann om AI då naturligtvis av de här teknologierna som mm. du nämnde. Och eh, du nämnde bedrägerier, cybersäkerhet. Mm. Om vi börjar med, vad gör banken idag inom det här området och hur... Eh, hur mycket används AI idag och hur ser du att det här kommer att utvecklas i framtiden? Så man använder, alltså det, det, det finns den här hemska definitionsfrågan runt AI. Mm, eftersom det, vi har, I alla fall för mig som har jobbat, vi har jobbat med eh, det som kallades data science och machine learning mm. och, och deep neural network och allt det här. Vi har jobbat det en ganska bra stund. Alltså vi, vi, vi hade vår data science enhet som vi skapade tror jag runt 2016. Så det, mm. det, då har vi använt uh, machine learning uh, väldigt mycket i, i, uh, i banken sen dess. Uh, både i uh, pricingfrågor men också i, i cybersecurity och fraud-frågor. Uh, det som har varit begränsningen på den tiden, så fram till 22 och fram till mm. uh, large Language Models kom ut, har varit att då har man behövt ha uh, en en manipulation av data, alltså att kunna hantera det, den, den faktiska datan vi hade som, som har varit egentligen den, den trånga sektorn för att kunna utveckla eh, bättre. Och helt plötsligt så kommer det en, en lösning då eller en produkt som kan ta språk och, och, och text eh, på ett väldigt mycket mindre eh, strukturerat sätt. Och ändå producera bra resultat så att det blir en, en förändring. Men, men man har använt machine learning eh, i många delar av banken. Jag tänker just inom bedrägerier då till exempel att titta på transaktioner ja. kanske och försöka upptäcka avvikelser som sen rapporteras ja. till finansinspektionen eller hur, ja. hur går det till? Det är väldigt lätt att, uh, att prata om det som vi gör och det är mm. mycket svårare att implementera. Mm. Det finns ett antal balans akter som man måste göra mellan till exempel eh, privacy och faktum att vi så om man vill använda väldigt avancerade AI-modeller så måste man i princip vara på molnet. Mm. Det är, vill man använda ChatGPT av gpt AI. Mm. Och det finns en ganska stark begränsning eh, med att göra det med persondata och med banksekretess vilket gör att det blir inte så enkelt att säga men varför kan ni inte lägga det här, låta den här lära sig för då är vi i konflikt med ett antal andra regleringar. Ja, ja. Som det Så man har undantag för det när det gäller eh, brotts, brottsbekämpning, mm. men det är, inte, det är en ganska komplex eh, materia som, som gör att eh, sett utifrån och jag kan känna, själv känna det som har varit jobb på banken ganska länge att man, man skulle vilja att, att att det går fortare, absolut så. Men det finns så, having said that, alltså, om man mm. bortser från den från den, um, den kavet eller från den, från den brasklappen som det mm. heter på svenska <laughs> eh, eh, så, så är det ganska, eh, det är ett område där det investeras väldigt mycket för att hitta mönster. Det finns ett matematiskt nästan problem med bedrägerier, det är att vad en maskin uh, oavsett om den är AI-driven eller inte kan hitta det är uh, avvikelse i mönster. Mm. Och som tur är <laughs> även fast de är väldigt tråkiga och, uh, men det är en extremt liten andel av händelser som är bedrägerirelaterat mm. jämfört med alla miljarder transaktioner som banker generellt har. Så det blir väldigt Uh, det blir väldigt svårt att träna, som om jag bara tar på mig mm. uh, hatten. Det blir väldigt få träningstillfällen att det här är ett bedrägeri. Så de flesta system som har funnits i bank som har använt machine learning eller algoritmer i någon form. De, uh, anting antingen så ser de inte det. Uh, att det är bedrägeri eller så är det alldeles för mycket falsk positive mm, som det heter alltså, i, i... på engelska. Falsk alltså falsk, att, ja här är det ett problem och det är egentligen bara en avvikelse. Och det är det som är problemet i, den, i, i, i det där bedrägeri. Plus att, alltså, och det är alltid samma problem i cyber, cyber alltså att bekämpa brott. Det är att uh, det räcker för en brottsling att lyckas en gång. Mm för att eh, bli framgångsrik och synas i tidningar eller på udda Medan vi måste vi sälja måste alla. <laughs> och då, då blir det väldigt lätt, okej okay, det funkar inte, då använder jag den metoden. Så det blir också någon form av kapprustning i, mm. i det, att okej okay, då måste vi ändra det. Så utan att gå in i detalj, vilket jag uppenbar, alltså av uppenbara skäl inte kan göra, så finns det en blandning av väldigt klassiska metoder och en blandning av maskininlärning också för att kunna bekämpa. Men det är- det är ett komplext och dynamiskt problem som jag, som jag tror att man inte ska under, underskatta komplexitet. Av. Jag tänker inom autonoma fordon till exempel. Där kan man ju ha ett liknande problem. att Det är väldigt sällan någon hoppar ut i gatan till exempel. Men du måste kunna hantera Exakt. den situationen. Och Då jobbar man ju mycket med att skapa syntetiska data. Är det någonting som ni har provat på Absolut. banken också? Absolut. Syntetisk data har varit äh, li, lite grann den heliga gralen av, äh, Men... Igen, det, är en, uh, alltså det, det pågår hela tiden som en, som en, men, men det, det kan inte bli lösningen med ett stort L utan det kommer att bli en del av lösningen. Mm. för att uh, uh, Kriminella kommer också att förstå vad det är som man har lärt sig mm. och andra beteende. Uh, I vissa fall så till exempel det var, uh, några, jag kan inte nämna kontexten men när man byter två bokstäver i ett företagsnamn, när, och det var länge sedan, det var när man mm. sökte på företagsnamn som var misstänkta och då när de listade ut det då byter de två bokstäver mm. för att lösa systemet och då blev det fel och då ringde man och ah, sa jag skrev fel, okej okay, och då gick ja. det ändå. Så det, det blir hela tiden såna små justeringar där man känner, kriminella känner av eh, hur man ska driva bedrägerier och anpassa sig. Så det, det här är en, en um, Det är en ny verklighet vi måste... Uh, ja, um, uh, kriminalitet har flyttat dit. Mm. Uh, flyttat till den digital, digitala arenan. Jag tycker det har kommit några röster och säga att då, då har vi blivit för digitala. Det tror jag är, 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 helt, är, en, är en felaktig uh, betraktelse. Jag tror att det är... Men vi måste leva med en ny verklighet. Det är att nu måste vi både som medborgare men också som bank och med staten göra, göra mycket mer inom det här området. Men det kommer inte vara enkla lösningar och sen är det över utan det kommer att bli en ny verklighet. Jag tänker på eh, generativ AI och språkmodeller. Jag vet att ni har gjort en hel del saker. Kan du berätta lite vad Ja. vad ni har hunnit bygga för ljuskris? Så vi, eh, som sagt, vi hade tur med, vi var med ett litet gäng som, som började på SCBX i november precis när ChatGPT gick ut som råkade liksom vara kunniga inom de här områdena. Vi var lite entusiaster. Så, eh, så vi var väldigt eh, snart efter lanseringen på att okej, okay, hur kan vi använda den? Och eh, som sagt, eh, utan att gå in lite för mycket på, på på eller uh, LLM och så vidare. Det är, bank har ju en stor del av sina processer som är baserat på text och, mm. på, och, på, och på språk. Det man tänker på som slutkund är oftast liksom, uh, chatbot som customer support så som mm. när man ringer banken. Men det finns ganska mycket annat bakom skynket. Avtal, anteckningar från rådgivningsmöten. Uh, så där har vi fortfarande begränsningar med att all alltså som är kunddata är svårt att mm. eller är, är inte alltid compliant att skicka till molnet. Så att det finns saker och ting man, man får och inte får göra. Och det är ett, det är ett ämne som, som, som kommer att förändras. Jag, utan att, att göra länken med det här, jag hörde härom, häromdagen att Skatteverket börjar tillåta Publika amerikanska moln vilket är en, var en nyhet för mig. När det, det, så det, det där kommer att röra sig. Men, men det är i dagsläget en begränsning och en risk. Inte bara en, mm. att det är regler utan man förstår absolut att det, ja. vad är dataläckage och vad är, kan vara concentration risk också på det här. Så det är en, en, en begränsning i det. Men sen så finns det även om man skulle vara helt fri. Det finns också en, en fråga om etik. Det vill säga vill vi att interaktionen med, med en kund ska vara helt och hållet automatiserad med en, en AI som fortfarande ger lite känsla av att vara en människa. Och, och mm. då är det mycket mer sån här risk eller filosofiskt risktagande. Att ska vi ha äh, agenter som är helt automatiska? Ja, för vissa saker så är det mm. självklart. Men när man, är det det som ska representera bank? Och sen så finns det den frågan om ansvar också mm. som är ganska svår i vår i bransch. Det vill säga om det, om det blir fel, vems fel är det och vem är ansvarig? Och I vissa branscher så har man sagt att det är den som är, det är en person som är ansvarig för 10 000 samtal. Mm. Men för oss så blir det väldigt, alltså det kan bli stora konsekvenser mm. för våra kunder. Och då, både av kvalitet och av risktagande så, så väljer vi att ha human Och Kvalitet är ju, och det är inte någon mysterium för dina lyssnare, men det, det är också att Large language models är en statistisk eh, modell. Mm. Så de är eh, inte felfria. Även om det är en procent felaktighet så är det saker och ting som i vår bransch är fortfarande ett problem. Att mm. förlita sig på en, på en process som vi vet kan, kan, kan göra fel. Så man måste ha en koll. Och även vi... om det kan bli fel där så kan det bli en, då är det en, en mänsklig, ett ja, mänskligt misstag. Där har vi en erfarenhet av att Uh, om man har en kundtjänst till exempel att man ger den här kundtjänsten ett stödsystem som kan plocka fram rätt uppgifter eller förse med, med uh, rådgivning eller checklistor eller andra saker i situationen ja. utifrån vad det är för ärende ja. man hanterar. Vad har ni för use case där ni tycker att här, det här, här passar verkligen bra för oss att använda generativ AI? Ja, alltså, så den som Vi har flera stycken och det är tre, det är tre specifika. Det är, är kundsupport och den ja. kommer jag inte gå i detalj för att jag tror att den är intuitiv för de flesta. Mm. Men sen så var det en, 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 en relativ överraskning för oss som var att, att när det gäller analys av lagtexter så i, i, då blev det och nu pratar vi, nu är det ingen nyhet längre, för att, men, men nu pratar vi eh, februari förra året, så för ett år sedan. Mm. Att eh, eh, våra advokater som måste söka genom olika både interna regler och utländska och inhemska lagtexter. Att det är, det är en väldigt eh, tidskrävande process. Det är en väldigt... Eh, och där har vi hittat eftersom eh, delvis är eh, legal språk lite närmare maskinspråk eftersom det är instruktion i mm. de definition. Det är lite mer formalistiskt. Uh, och att det finns ett ganska stort behov att automatisera någonting som är just textanalys. Där har vi ett antal case som är ganska intressanta. Ja, som är en automatiserad advokat eller jurist. Uh, sen har vi exakt samma princip där. det det vill säga att det, det var, use case gör det att den presenterar en, en draft alltså en, en, till en jurist till som, en jurist som säger, men säger det stämmer, det stämmer mm. inte apropå ansvar och mm, exactly. kvalitet men det sparar väldigt mycket tid så mm. det är som att ha en oändlig paralegal mm. som, som med väldigt mycket kapacitet som ger, som ger ett förslag så det är ett case som, som i alla fall jag, var, jag, jag hade inte tänkt på själv eh, och sen har vi ett ett, ett stort område som inte bara gäller för finance men som är, när vi vill analysera bolag eller marknader, alltså saker och ting där det finns ganska mycket offentlig eller publik eller semi publik data och man måste sortera genom massor med olika. Söka, dokument. Och sammanfatta, söka, sammanfatta, dra, okej okay, vad är sentimentanalys på det här bolaget baserat på de senaste fem mm. kvartalsrapporter och så vidare vilka företag är lika det här företaget. Vilka, så de, det, det finns många, i vår bransch så finns det oftast ganska många liksom frågor som, är, som inte är repetitiva men som, mm. som måste, och, och det öppnade en, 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 en stort universum att kunna förbättra och göra snabbare analyser. Så det är det vi, vi jobbar med just nu. Och sen så finns det nya tekniker på, på ingång som jag tror kommer att göra ännu större förändringar. Mm. det kan vi prata om sen. Spännande. Du kommer från Frankrike och yeah. du har grundat en stiftelse i Frankrike yeah. som arbetar för att demokratisera AI. Yeah. Hur skiljer sig synen på AI i Frankrike från Sverige? <laughs> så fram tills ChatGPT eh, och kanske några som har prat eh, i somras eh, så skulle jag ha sagt att Frankrike har en generellt när det gäller, så Frankrike är en ganska teknisk nation. Mm. Det tror man inte när man är i Sverige, men det finns en ganska stark ingenjörskultur. Men den är lite elitistisk. Så, mm. eh, å ena sidan så har man ganska mycket innovationer, men man kan inte sälja dem. Man kan inte göra business av dem och man kan inte skala upp dem till befolkningen. Så man har en befolkning som är mycket mindre digital mm. än, än Sverige. Men man har ganska mycket en bra ingenjörskultur. så Det är den schablon man kan använda. Det har förändrats ganska mycket senaste tiden. Fransmän har börjat bli lite mer digitala och intresserade av nya tekniker. Så det blommar med Mistral. Ja, precis. Mistral och Jan Lecun som håller fram sitt franska arv. Och knyter kontakter? Så det, det blir, en, det blir en, en, det är en annan dynamik. Det som har varit anledningen till att vi grundade för 5-6 år sedan en efterfrågeställelse, det, det var ju att vi ville se till att jag, jag och min vän som, som, som var de två som, som började, vi, var alltid, vi jobbade med AI väldigt länge och vi fick alltid frågan, men jag som inte kan någonting, Uh, uh, hur kan jag kontrollera? Och, och vårt svar har alltid varit men du måste lära dig om det här. Och det var inte så lätt att göra det innan ChatGPT och, och mm. de andra LLMs kom ut. Men nu blir det lättare. Men det är målet i att uh, för att AI ska hjälpa uh, mänskligheten eller oss som människor. snarare då måste vi vara de som utbildar AI, inte att vi ska se det som antingen ett hot eller ett objekt. Mm. Alltså det. Och då har vi liksom ett antal både diskussioner och, och aktiviteter och projekt med konstnärer och um, universiteter och så vidare. Så hur kan vi få icke-tekniska personer att påverka? AI-utveckling och det, då menar jag inte utifrån ett politiskt perspektiv eh, enbart men, men också som, som individ som, som medborgare var, mm. och då har vi lite roliga eh, frågor om, om hur kan jag utbilda min AI? Hur kan jag mm. vara den som och inte bli liksom eh, slav till vad techbolag bestämmer eller några ingenjörer bestämmer? Jag tycker det är spännande för Frankrike har ju verkligen seglat upp nu som en av de ledande nationerna i Europa. Så ska man säga att hela Europa ligger efter ja. USA, Kina. Hur ligger vi till i Sverige? Så i Sverige så tror jag att det är första gången jag valde att komma hit. Så att jag, jag älskar Sverige och jag är också svensk medborgare numera. Men, men, men i Sverige så har man alltid haft en, en, en tradition att anamma tekniska utvecklingar väldigt snabbt. Just LLM har varit första gången där jag har sett bland våra kunder, bland mina kontakter, en skepticism. Oj, är det här för långt? Är det här för... Mm. Och, och jag vet inte riktigt vad det beror på. Det finns opinionsbildare som har varit väldigt vokala här om att det här är, är farligt. Eller så är det kanske den sociala, liksom, de sociala aspekterna. Vad händer om vi har det här? och kommer alla jobb att försvinna. Mm. Vilket jag förresten inte tror. Men det kan vi prata om. Men det finns någonting som är lite mer skeptiskt. Och jag, tror att det jag har för mig att jag såg en, en studie som, jag kan, eh, som vi kan länka sen. Mm. Men, men som visar att i Sverige så är vi, vi, vi brukar visa det på våra presentationer. I Sverige så är vi mest skeptiska i Europa mm, faktiskt. Jag såg också i, det. Eh, I den adoptionen. Och det är, det är, om jag får säga, konst, alltså, överraskande och konstigt. Ja. Liksom. För att det, är, sen så kan, det finns säkert variabler som förklarar det här. Mm. men det är, och, och den Samma frågor ställs i Frankrike, men de är inte lika extrema. Utan då handlar det mer om att hur kan vi ta kontroll, hur kan vi bygga vår egen langvårdsmassa? Den franska regeringen verkar ju ha agerat nu inom AI-akt för ja. att liksom mm. se till att skydda mm. den innovation som Precis. sker i Frankrike, men överhuvudtaget i Europa. Och att att vi inte ska få ett för stort bara riskfokus utan även se möjligheterna med den här. Ja, vi hade det. tur. Alltså, jag vet inte hur många av er som lyssnar har läst första draften. Den var ju, den hade jag packade mina väskor när jag, <håll> när jag läste den. E, och som tur är både Tyskland och Frankrike. Precis. Men enligt franska regeringen som jag träffade häromveckan i Paris, då är det, det är fortfarande för begränsande enligt dem. Så historien är inte slut än. Det verkar det vara Italien som är de som ja. är på andra sidan. Precis. Eh, och um, ja, alltså det är ju en uh, uh, ja, ett skydd tror jag i, i det här fallet uh, för det sociala systemet. Alltså att man är mm. väldigt rädd att en, en obegränsad tillämpning av large and models kommer att, uh, att förstöra en massa jobb. Mm. Och, och det är svårt, alltså jag vill inte uttala mig om det här, det är svårt att sia. Men... Låt oss prata lite om det ändå. För jag tänker, Klarna släppte ju sin nyhet ja. här för någon vecka sedan om deras AI-assistent. Den hade varit tillgänglig under en månad, tagit hand om 2,3 mm. miljoner chattar i 23 länder, 35 språk. De sa själva att det här motsvarar ungefär 700 medarbetares jobb. Mm. Det finns många kundtjänster, jag tänker på Norrland, men också vissa länder som mm. har jättemycket gjort det här till en, till en del av sin nationella strategi. Att, mm. att eh, erbjuda eh, liksom, utplacerad, outplaced liksom, mm. eh, kundsupport. Mm. Eh, den här teknologin har ju en potential ändå att skapa mm. eh, vissa områden. Då. Det här är ett område där man, där man kan få högre arbetslöshet ja, alltså det, det, Jag tycker att det, är en, det, det är en väldigt snabb eh, resonemang som behöver delas upp. För att eh, det jag tror att ingen kommer att ifrågasätta att det är att det här förändrar. Det vill säga att det, är, alltså det som vi gör idag kan göras snabbare automatiskt. Mm. Eh, så söka, svara på enkla frågor och så vidare. Det är steget. Och det innebär att kortsiktigt så kommer det säkert att innebära att det finns vissa Eh, vissa jobb, alltså vissa eh, arbetsuppgifter tack, som man gör idag som, eh, som, inte, be, som inte behövs lika mm. mycket. Det behöver inte vara ett likhetstecken med att många jobb kommer att försvinna. Eh, jag hade en diskussion med en eh, designer igår, det är lite samma diskussion där. Det, finns, det, det är lite tvetydigt. Jag tror att för alla så är det alldeles för tidigt att säga vad mm. de sociala konsekvenserna är. Men om man kan tänka sig liksom, vad blev det av och hur snabbt gick det med den fysiska automationen i fabriker och försöka göra en liknande eller introduktion av datorerna på, på banker Precis. eller på så har det varit stora förskjutningar igen som vi sa förut. Alltså stora förskjutningar i det långa loppet. Men inte lika revolutionerande och snabba i det korta. Och det är det som jag tror att man måste väga in och inte nödvändigtvis. Och för att det som händer i praktiken, vi hade en, en väldigt tidig chatbot 2017. Som vi, och de som var mest entusiastiska att rulla ut det, det var de som jobbade på kundtjänst. Mm. Som var, 24 år, inte mm. såg det som sin karriär att vara på kundtjänst hela tiden. Och så var så himla trötta och få samma fråga hela mm. tiden och som gärna ville. Så det finns en annan aspekt. Absolut. Och det var lite av en överraskning för oss. Att det var ju de som, som man trodde skulle vara mest protektiva mot mm. det som sa jo, nej vi vill automatisera det hela. Så det är en ganska komplex att, att man måste visa dig siffror för investerare och publik, absolut. Men det kan också vara så att man frigör tid för att göra saker vi inte gör idag. Det vill säga att vi människor som pratar med kunder, de kanske ska ringa kunder och prata med dem och göra saker. Det där är, jag uttrycker inte SEBs vy på det här, i det min personliga men mm. jag tror att man ska vara väldigt försiktig och dra stora liksom, sociala och, och, och samhällsmässiga, eh, utan jag tror att det är vår plikt att prova det här. För att det är inte för att man vägrar att prova att det kommer att gå långsammare utan prova det här, se vad det blir. Om det behövs en reglering för att det går för fort. Mm. Jag är ganska optimistisk både med mina hemländer Sverige och Frankrike. Mm. Att, att man kommer inte att låta arbetslösheten skena på grund av en, av en teknisk innovation. Nej, men det, det ska bli jättespännande att följa. Jag tror också som du säger att det, det är vissa arbetsuppgifter som går att automatisera, mm. men det kan ju också bli stora konsekvenser för vissa orter eller för ja. liksom, platser. Och det fördelar om sig och det uppstår nya jobb och så vidare. Men, men på kort sikt är inte jag så orolig. Jag är däremot mer funderar på hur det kommer att bli på, på längre sikt. Ja. Men det blir ju mycket spekulation. Mm. Eh, du sitter i styrelsen för Wasp också. Ja. Och det är alltså, för att komma ihåg nu, Wallenberg AI thomas Systems and Software Program. Yes. Eh, ni, ja Den är inte helt lätt, det är en liten tungvrickare. <laughs> eh, ni har ju som mål att Sverige ska vara en ledande eh, nation ja. inom AI. Ja. Hur ska det gå till? Så, alltså så Vasp är, en, är ett program inom eh, en donation då från Knut och Alice Wallenbergs stiftelse. Mm. Och Knut och Alice Wallenbergs stiftelse i den grenen som vi jobbar med, då, så, eh, är ju, eller som jag är deltagarna i, det är ju donation till akademisk och, fun, och fundamental forskning. Grundforskning. Så grundforskning då. Eh, och eh, Det innebär att eh, vi, ger eller stiftelser ger pengar till universitet och till forskning för att kunna främja Sverige inom det här. Så det innebär bland annat att vi ska ha fler som forskar inom AI. Men det finns en specificitet i Sverige som är att det finns en väldigt bra samspel mellan forskning och industrin. Och då finns det en hel del av programmet som handlar om att hur kan vi skapa broar mellan forskning och, och industri. Delvis att vi har gemensamma forskningsprojekt, att vi kan anställa. Så till exempel i min, i min enhet på SBX då har vi en professor som jobbar mm. deltid i, som är OAS finansierad som jobbar deltid i. Så det, det finns liksom de här broar och de är inte, de, de är det för vilket företag som helst mm. utan det är donationer från från väl med stiftelse, det är ingenting med vad den där företag att göra mm. egentligen. Liksom, mm. utan det är, eh, eh, sen vill vi som, som SCB gärna, gärna delta i det här. Så det är det som det är poängen. Så att göra eh, eh, göra Sverige som kompetitiv, som en nation. Min upplevelse är ju att om man jämför med USA till exempel och samverkan mellan eh, näringsliv och akademi. att ja. Där är det väldigt normalt att ja. en professor eller en PhD ja. eller något sånt har en startup vid sidan mm. om, kanske licensierar ut sina idéer, ja. jobbar väldigt nära med det här liksom smältdegen av startups. Medan i Sverige så är det lite mer vattentäta skott ja. mellan akademin och, och startupvärlden. Ja, det är olika traditioner. Mm. Det är olika syn. Det är, inte, det är inte bara en pragmatisk fråga vi borde göra mer som USA. Det finns också en Uh, man kan också tycka, uh, från andra sidan, att uh, uh, jag var och besökte några amerikanska uh, universitet tidigare. De är väldigt beroende av extern finansiering. Mm. Så det blir väldigt mycket fundraising mm. som är en del av professorernas tid. Så det finns för och nackdelar som man måste vara mm. lite, lite, lite aktsam i det. Och jag tror att det är bra också att man, att man på något sätt uh, främjar en grundforskning mm. som inte är det är direkt. direkt kommersiellt för att det, det, det finns ett behov och det måste vara, vara oberoende. Men det är klart att, att eh, i Sverige och även i andra delar av Europa så finns det en ganska kulturell och eh, gap mellan företag och forskning. Och akademisk forskning som beror både på forskning och det du nämnde men mm. också på företag. Mm, precis icke-tekniska företag om man bortser från, från några stycken väldigt tekniska företag. De, vi vet inte riktigt hur vi ska ta hand om forskare som kommer ut och har gjort sin doktorsexamen. Vad finns det? Ja, men de, de är för dyra eller ja, de har inte tio års arbetslivserfarenhet även fast de är i den åldern. Så det, det finns också en mottagande problem från företagen. att Hur kan vi få eh, dem att trivas mm. i en miljö som inte är densamma som akademin och hur kanske vi kan brygga emellan. Så det är mm. där frågor som jag, som jag brinner för. Ja absolut, jag också. Jag jobbar ju på konsultbolaget Savantic där vi har eh, typ 20 konsulter som alla har varsin doktorhatt. Liksom. Men det är ju en, en, en grej, hur skapar man, där blir det ju en miljö där alla de här får träffa varandra och, ja. och, och mm. ganska likt den akademiska miljön, även om vi jobbar med att tillämpa eh, AI i, i näringslivet. Och, mm. eh, men det är definitivt en utmaning tror jag, för att när man kommer direkt från att ha varit forskare och in i näringslivet så är det en ganska annorlunda värld. Precis, så det där är ju en av de eh, nöten vi försöker knäcka, men, men ursprunget, alltså det är den, det mesta, eh, den största delen av, av eh, WASP-ansträngning eh, det är att finansiera grundforskning på, mm. på svenska universitet. Och det har varit en väldigt, eh, om man får vara lite eh, själv promotande, en väldigt, en väldigt bra satsning. Alltså det har vi, vi producerar, eller programmet producerar en, en AI eller WASP-doktor i veckan. Mm. Så det, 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 det finns det. Sen är det oj, vad ska vi göra av dem? Eller vad gör de efter det? Och, Mm. som är nästa fråga. Kul och spännande. Om man sitter i en styrelse idag för ett svenskt, stort svenskt bolag, vilken eh, eller vilka frågor tycker du borde finnas på agendan kopplat till AI? Alltså jag tror att den... den eh, jag går tillbaka till min, man, till min mantra. Det är att först så måste man... Alltså nu har man en tillfälle som människa utan, utan utbildning i, i, i datavetenskap att kunna testa. Så mm. Det är första man måste göra som medborgare och därmed och eh, även styrelseledamot <laughs> att man måste liksom testa, se vad det är med egna ögon för, mm. för att kunna förstå vad det är här och inte är. Inte förlita sig på, på intermediaries och press för att kunna se vad det är här för någonting. Det finns, en, det finns ett stort värde och, och uppleva det själv och, och, och förstå det. Eh, jag tror att eh, det är ju balansen. Jag tror att det är jätteviktigt att vi, att vi måste vara krafter för att anamma och eh, ansvarsfullt men anamma den tekniska utvecklingen. Jag tror att det finns en eh, mer och mer frågor i de styrelser som jag sitter i eller som jag, som jag presenterar till. Eh, en fråga om att ja, hur Ska vi verkligen gå in i det här? Där tror jag att man ska vara väldigt okej. Okay, det, det, det vi har ingen val, vi måste testa. Sen hur man testar, hur, vilka, vilka begränsningar man sätter. Det, det är en annan fråga. Men det finns en, en mycket större risk på nersidan att man blir väldigt beroende av eh, leverantörer och så vidare. Mm. Så, så jag tror att, att det är det. Så att, att, att promota det här är det här är någonting vi vill se en strategi kring. Vi måste förstå det här. Att, att verkligen se till att det finns en aktivitet i, i våra bolag. Oavsett eh, om det är liksom automatiserande. Det, det är den första. Sen tror jag att man måste också som styrelseledamot. Den, den reflexen när det gäller teknik generellt. Eh, det är i alla fall min upplevelse. När det gäller teknik generellt. Och när det gäller AI. och, och det är att man kopplar det till automation och mm. att man säger att det, det här är ett mega effektiviseringsverktyg. Mm. Jag tror att just den här teknologin som har kommit nu är betydligt mer. Så det kom, Min gissning är att det kommer att bli en besvikelse mm. i termer av effektiviseringsverktyg och en överraskning på, eh, när det gäller att skapa nya marknader, skapa nya, nya produkter och skapa nya processer. eller Nya erbjudanden, nya, nya värden, kanske andra affärsmodeller, andra sätt att jobba. För Det är väl risken om man ser det som effektivisering, att man tar sin befintliga process, man tittar i stegen, i steg fyra, okej, okay, här kan jag stoppa in generativ AI, då får jag det lite effektivare, men istället skulle man kanske slänga ut hela processen och göra det här på ett annat sätt. Göra en hemsida på ett annat språk, vi pratade om, om de olika språk som, som, som du nämnde förut. Alltså det, det är inte bara en, vi slipper anställare, vi kan sparka folk, det är det här ger oss möjlighet att kunna vara i marknader som vi mm. annars aldrig skulle mm. liksom tänka. Så jag tror att det här är så jag skulle säga det. Är så att bevara båda sidorna av de effekterna. Jag inte tro att det här är en, enbart en stor effektiviseringspotential. För då kommer man antagligen att bli besviken av de anledningar som vi nämnde förut. Men, men däremot så promota och tänk också bortom. Hur skulle det här kunna helt och hållet revolutionera hur ni säljer, vad ni säljer och hur era processer ser ut. Och jag tror att, som sagt, eftersom det är tillgängligt för alla så är, kommer kreativiteten att, att blomstra i många företag som jag eller du inte har någon aning om. Idag. Exakt, precis. Jättebra. Vi har kommit fram till ett moment i podden som heter AI-dilemmat. AI-dilemmat jag lämnar över det här kväret så får okay. du öppna och läsa upp vad du har hamnat i för situation. Okej. Okay. Så svarta lådan. Ett team av utvecklare på SCBX har byggt en AI som handlar med aktier. De kallar den oraklet för den har visat sig slå marknaden med hästlängder. Handeln sker dock bara med låtsaspengar hittills. Oraklet är en svart låda som matas med alla möjliga data. Allt från aktiekurser till diskussioner på aktieforum. Nu har den kommit med sin starkaste rekommendation. Um, sälj alla e aktier i Ericsson nu. Agerar du på denna information på något sätt? Och då, måste man, då måste jag skilja mellan om det var på riktigt eller mm. om det är påhittat. För att om det är på riktigt så, som bank så kan vi inte göra någonting. Nej, det vi, ni får inte vi, vi får inte agera. Vi får inte agera och eh, så. Om vi antar att jag var i en helt oreglerad och fiktiv värld, mm. det vill säga att, att vi hade möjlighet att, att agera på det här, så eh, personligen så skulle jag avvakta lite grann. Alltså mm. jag tror att eh, det, det där är ju en av de stora diskussionerna inom finansvärlden, den typen av scenarier, det vill säga om vi får prediction eh, som blir väldigt mycket bättre hur ska man agera på dem och hur ska man göra det? Jag tror att det klokaste sättet är att få de här typen av systemen som faktiskt inte är så mycket science fiction utan det Nej. finns det fanns innan ChatGPT och det finns liksom modeller som det är många hedgefunds som har som som har det som sin som sin huvud, huvudverktyg. De har visat sig vara mer en komplement eller en en ja datorn säger så här. Jag tror att det är oerhört svårt för en maskin att kunna modellera en så komplex mm. eh, marknad som plus att det finns den vanliga problematik det vill säga att om vi har inte en men tio maskiner som gör den här prediction då har man ändrat marknaden ja. och då är man i ett annat läge. Om alla vill sälja Ericsson samtidigt, då är det kanske dags att köpa. Exakt, precis det blir ju så. <laughs> så Men jag tänker på så. om man skulle sitta på en sån här teknologi som är en svart låda. Du säger ja. att ni får inte använda den. Är det så att i börshandeln, ni måste förstå exakt varför modellen har fattat besluten även så, när det gäller att handla på börsen? En bank får inte handla själv på börsen. Alltså, vi handlar bara på, för, alltså, vi har det med, det finns situationer där man, där man gör det. Vi köper våra aktier. Och så det, det. Det. Men, men, men i det egna fonder tänker jag? Alltså, om vi tänker på fonder, det vad det jag mm. skulle komma till. Men det är för våra kunder. Mm. så där har vi en För våra kundersäkring så gör vi det både med aktier och i alltså en aktiehandel. Och, um, och det kan vara en men mandat, det vill säga det är en individ på banken som, som har den typen av information yes. och, som, och som kan agera liksom, för en och um, då då är det någonting som är mer, alltså det finns en, en person, ett personligt ansvar så i, det kommer att vara upp till, jag tror att det här är en dilemma som faktiskt redan finns mm. och där man får, liksom algoritmen säger det. Eh, eh, Bloomberg, eh, sammanlagda eh, graf säger det. Min favorit eh, trader, analytiker, ja, analytiker säger det och då samlar man den informationen och, och, och jag tror att AI-oraklet idag är egentligen en väldigt bra summering av alla de här signalerna. Det mm. vill säga att det, det är en, Jag brukade skoja för jättelänge sedan när man frågade är du rädd för en AI som kontrollerar världen. Och då brukade jag säga, jo men tänk om det fanns ett system där det var en blandning av massa med människor och massa med maskiner som tar beslut varje dag som påverkar ditt liv och din pension. Mm. Det skulle vara hemskt, eller hur? Det heter finansiella marknaden. Precis. Liksom. Den finns redan, den har funnits i, i, i och Det är ingen som kontrollerar den, eller det är, ingen som, som, det är ingen människa som är där och säger så här ska vi göra. Så det, det finns redan, jag tror att det som är viktigt där det är att, att man ska agera som som man tycker. Och det stora problemet som vi har med LLM är att en sån svartlåda har ingen förklaring på varför man ska Precis, säga. Exakt. Och det är det som jag tycker personligen är läskigt och det är därför mm. jag inte skulle agera på det. Utan mm. jag skulle säga okej, okay, stark signal, ska jag betta eller inte? Mm. Men det finns ingen explainability, de berättar inte varför, är det av misstag eller är det någonting som jag inte ser? Och det är där jag tror att vi behöver mycket mer forskning och utveckling mm. för att bli bättre. För att när man kan se, när man kan börja prata riktigt förklara varför man tänker så, vilket i, idag är, är inte riktigt möjligt och Jag vet inte ens om det kommer att vara möjligt med de teknikerna. Men arbetar du någonting med explainable AI eller liksom AI-system som kan förklara sina beslut ja, på jag, banken? Jag har inte en organisation med 10 000 Nej, personer som precis, kan exactly. jobba med allt. Jag, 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 ibland så kan man önska att man var Google så ja, och, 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 eller, eller någon annan. Men, men ja, vi vi, vi har partners som jobbar med den frågan ja. och inom VASP så är det en, en ganska stor, eh, en ganska stort fokusområde så mm. inom forskning. Hur kan man få bättre explainability? Som sagt, rent tekniskt så är det lite svårt med de här väldigt stora modellerna för att förklaringen man kommer att få är vilken grovt i bästa fall, vilken datapunkt har väckt mer än mm, den andra. Precis, exakt. Men det är okej, okay, tack, men det hjälper inte med att Nej, förstå. Liksom. <laughs> Nej, det är ju om den väldigt tydligt skulle peka på så här, det här inlägget i det här forumet var det som gjorde att jag... Nej, men jag håller med dig. Eh, vi har börjat komma till slutet och jag skulle vilja ställa en sista fråga som jag ofta ställer till gästerna som kommer hit. Hur kan vi säkerställa att AI leder till en bättre värld? Att den här tekniken används till gott? Ja, alltså jag, jag har sagt det förut, men det är att ta till sig det. Alltså att även om man inte är tekniskt, även om man är rädd, så är det att eh, börja prova, börja påverka, eh, vara en engagerad medborgare och användare av den, av den, eh, av den teknik, tekniken. Eh, vara väldigt vaksam. Alltså jag tror att jag är inte rädd för teknologi, jag är rädd för användning och kontroll av teknologi. Och, eh, i de sammanhangen så är jag mycket mer rädd för naturlig dumhet eller mänsklig mm, dumhet precis. än artificiell <laughs> intelligens och, och då är det det som borde vara fokus snarare än eh, hur tekniken eh, utvecklas och vad den kan göra utan det, det är vad vi kan göra och jag tror att ju fler vi kan vara som är goda användare av det här desto bättre det kommer att vara eh, för, för oss och desto bättre Sverige kommer att vara i, i den ändå kapplöpning som, som vi är i. Det tycker jag var en fin avslutning på det här samtalet. Tack, tack. så jättemycket Nikola. Tack Marcus. Och eh, stort tack också till alla våra lyssnare. Om ni har feedback på det här avsnittet, tips om gäster eller på annat sätt vill komma i kontakt med podden så får ni gärna gå in på vår Instagram en AI till kaffet. Vi hörs.